Okej. Då kör vi. God morgon allihopa. Kul att köra det här skiftseminariet på webben. Vi har ju under de 6 år som vi har delat ut det här priset till Sveriges bästa kommun för hållbara transporter så har vi faktiskt gjort det på Almedalen. Jag blev det ingen Almedalen så då blev det ett webbinarium istället och det betyder att vi är betydligt många fler nu som är med och lyssnar. Vilket är roligt. Vi som kommer att leda den här timmen här, det är Karin Nergård som är ansvarig för Skift och en av Trivectors mer erfarna konsulter inom hållbara transporter. Och jag heter Christer Ljungberg och är VD. Varsågod Karin. Tack. Ja, jag tänkte säga, vad är Skift egentligen? Det började egentligen redan 2010 när vi tog fram Ecomobility Shift. Vi var med i ett stort forskningsprojekt. Tillsammans med ett antal experter i Europa tog vi fram kriterier. Liksom vi tittade på vad är det som gör vissa ställen framgångsrika när det gäller hållbara transporter. Vad är det som krävs egentligen? Och tillsammans med de experterna tog vi fram ett antal indikatorer. Och sen tyckte vi att det var roligt att faktiskt göra någonting av detta i Sverige. Så vi tog fram en variant på detta som heter Shift för att ranka Sveriges kommuner. Och det är de drygt 40 största kommunerna vi bjuder in varje år till detta. Och Shift består av de här 5 områdena. Gör det möjligt, processer för utvecklingen mot hållbara transporter. Ge förutsättningar, det vill säga det service och utbud av alternativ, cykel och kollektivtrafik och så vidare som kommunerna har. Se resultat, där vi tittar på utfallet när det gäller färdmedelsval, trafiksäkerhet och luftkvalitet. Blicka framåt är ett nytt område som vi har lagt till, som handlar om strategier för innovationer, digitalisering och samverkan med olika aktörer. Och sen har vi det 15 området som är bonus, där vi ger poäng till ett visst antal kommuner varje år för åtgärder som vi tycker är särskilt inspirerande. Och det finns väldigt mycket resultat från Shift. Jag tycker alltid det är jättespännande att läsa allting som ni gör i kommunerna. Vi tar ju fram resultaten genom en enkät, men vi använder också oss av Strada, resvaneundersökningen och miljöfordonsdiagnos. Så det finns en mängd statistik att titta på. Jag tänkte ta 10 snabba resultat från Shift-undersökningen. Och sen får ni gärna gå in och läsa PM:et närmare som ligger på webben efter den här sändningen. Antalet kommuner som behandlar godstransporter i trafikstrategin ökar. Godstransporter är ju ganska styrmodigt behandlat. Det är inte många som tittar så mycket på det, men vi har faktiskt sett att det har ökat under de senaste åren. Och att man har med i sin trafikstrategi. Men trafikstrategi har de flesta kommuner. Det är väldigt stor skillnad hur mycket kommunerna budgeterar för cykelinvesteringar och liknande. Vissa kommuner lägger mer än 300 kronor per invånare och andra lägger kanske 50 kronor per invånare år. Och det intressanta här är att det är de bästa kommunerna som lägger mest. Låghastighetsgator ökar. Vi vet att andelen kommuner som infört 40 km i timmen har ökat. Och det är en stor andel som har 30 gator på en stor andel av sitt lokalvägnät. De som har bäst har mer än 80% av lokalvägnätet 30 gator. Och det är en tredjedel av kommunerna. Antalet kommuner som inför cykelöverfarter ökar också. Det kom ju som var ju nytt för några år sedan och Gävle var väldigt snabba där. Idag så är det hälften av kommunerna som är med i Shift som har cykelöverfarter. Kollektivtrafikstandarden är hög i svenska kommuner. Vi är duktiga på kollektivtrafik. Alla kommuner som är med i Shift har en bra turtäthet på sin bästa stadsbusslinje som vi tittar på bland annat. Det är också en bra täckning. Många har bussen inom 400 meter. Det är en väldigt stor andel av kommuner som kan erbjuda det. Alla kommuner har en parkeringsstrategi av något slag och det är också någonting som har ökat varje år. Parkeringsfrågan blir mer och mer aktuell och alla kommuner tittar på hur man kan styra den
och bästa sätt för att använda marken så effektivt som möjligt och erbjuda en bra tillgänglighet för alla. 8 av 10 kommuner bedriver ett aktivt arbete inom MN. Det har varit ganska stabilt under åren. Andelen fossiloberoende fordon i kommunal verksamhet har ökat ganska mycket också. Det är stor skillnad mellan kommunerna här, men det är många som arbetar med att öka sin andel av fossiloberoende fordon i just den kommunala verksamheten. Och där ser vi att Helsingborg och Eskilstuna ligger i topp med 90% andel fossiloberoende fordon. Trafiksäkerheten har förbättrats. Vi i Sverige är generellt duktiga på trafiksäkerhet och alla kommunerna är bra om man jämför på med på Europanivå, om man säger så. Det finns de som är bättre. Karlskrona ligger bäst till. De har väldigt få döda och svårt skadade i sitt kommunala vägnät. Och det har minskat ytterligare nu. Så vi har blivit ännu bättre på trafiksäkerhet generellt sett. Det finns stöd där vi planerar. Finns det väldigt bra stöd för att planera ut ny bebyggelse i cykel- och kollektivtrafikvänliga lägen. Men det vi upplever är svårt för många kommuner är att arbeta med att minimera vägutbyggnader. Man är duktig på att jobba för att förbättra kollektivtrafiken och cykel även om det finns mer att göra där. Men man måste också ta de svåra frågorna om minimera vägutbyggnader. Och där tror jag att det är svårt. Varje år, som sagt, delar vi ett bonus till några kommuner som jag tycker har tagit fram några åtgärder som är särskilt inspirerande. Och i år har vi valt att dela ut till 4 kommuner. Och det är Luleå som har jobbat med sommargator. Och det är en fråga som är ganska aktuell i många kommuner, tror jag, där man funderar på hur man kan göra gatorna mer levande. Och det var inte helt lätt i Luleå från början. Det var mycket kontroversiellt. Men man har gått till att få många positiva reaktioner. Så vi ska få höra Luleå prata mer om det senare. Sen har vi också Umeå som får bonus för stadsdelsdialogen. Och det här med att dialoga med sina medborgare tror vi är någonting som ligger i tiden och som fler kommuner skulle kunna inspireras av. Här har Umeå varit ute och pratat med 7000 Umeåbor och varit på plats i stadsdelarna för att ta del av medborgarnas synpunkter. Och de kommer också berätta mer om detta senare. Och sen har vi årets hedersomnämnande och det är Huddinge och Täby som också får bonus och det får de för sitt arbete med säkra skolvägar. Och skolvägar är någonting som ligger oss varmt om hjärtat på Trivector. Och det är faktiskt så att just när det gäller cyklandet i unga åldrar så är det väldigt tråkigt trend vi har med allt färre som cyklar till skolan och till fritidsaktivitet och liknande. Så det är en väldigt viktig målgrupp att arbeta vidare med. Men jag tänker återkomma till det utdelningen av vårt hedersomnämnande sedan Huddinge ska få prata mer om det. Då tänkte jag ta tid i topplistan. Nej, kommer årets klättrare har vi förut. Och det är Landskrona. De har ökat ganska många placeringar. De har bland annat blivit bättre på sina 30 gator. De har också blivit bättre på samverkan med andra och arbetar mer med godstransporter. Så de har lyckats klättra mest av alla kommuner i den här omgången av Shift. Och det är roligt, tycker jag, för Landskrona som börjar fokusera mer på hållbarhet. Nu tänkte jag övergå till 10 i topplistan då, där vi räknar ner de bästa, de som fått högst poäng i Shift-rankningen. Och på 10:e plats har vi då Gävle. Och de är ny på topplistan jämfört med förra året, men de har varit med tidigare. Karlstad
De har också varit med tidigare men var inte med på 10 topplistan förra året. På 8:e plats har vi Järfälla kommun. De är helt nya faktiskt och har tagit sig in på topplistan. De har inte varit med tidigare. På 7:e plats har vi Göteborg. Och de har faktiskt samma placering som förra året. Och på 6:e plats har vi Helsingborg. Som har klättrat upp sedan förra året. Och de har faktiskt klättrat lite varje år. Och det händer väldigt mycket i Helsingborg kan man säga. Linköping har klättrat lite från förra året. Men de har legat på plats 5 tidigare år innan också. Plats 4, Örebro. De brukar också ligga i topp och de låg på samma plats förra året. På 3:e plats har vi Uppsala. Och det är roligt för Uppsala tillhör också en av de kommunerna som har klättrat lite varje år. Och de kom in på topplistan förra året och nu har de tagit sig upp till 3:e plats. Och på 2:a plats har vi Umeå. Som ökat en placering från förra året men de har legat i topp på topplistan tidigare. Och på 1:a plats har vi Lund. Ja, Lund vinner i år igen. Och det beror helt enkelt på att de behåller sina positioner och uppnår hela 90% av totalpoängen. De har arbetat målmedvetet med hållbara transporter under lång tid. Och på senare år har de också lyft sig när det gäller fossilfria fordon i den kommunala verksamheten. Och de har ökat på sina poäng inom vårt område blickat framåt och jobbar mer med samverkan och innovation än tidigare. Så de stärker behåller sina positioner och stärker dem ytterligare lite kan man säga. Och då var det dags för prisutdelning. Vi har ju Inga Kerstin Eriksson från Lund här, kommunalråd och ansvarig för miljöfrågor. Och så har vi Per Eneroth, gatuchef från Lunds kommun. Grattis! Stort grattis! Tack så mycket! Ja, då vill jag på Lunds kommuns vägnar framföra naturligtvis ett tack för den här uppmärksamheten som vi här har fått möjlighet att ta emot. Det känns väldigt bra för det är ju ett bevis på att det är långsiktiga och målmedvetna arbete som görs av många i vår kommun ger det här resultatet. Och det gör ju också att vi känner oss bara att verkligen fortsätta vidare och ta de här placeringarna framöver också. Ett stort och hjärtligt tack. Stort tack. Roligt. Tack. Ja. Och sen har vi också årets hedersomnämnande. Och det går ju till Täby och Huddinge. Och jag tänkte höra om vi har Täby och Huddinge med. Täby här. Ja. Ska vi se, från Täby har vi Karin Aronsson och Daniel Wemmerberg med. Wemmergård. Ursäkta. Daniel Wemmergård, ordförande för trafikutskottet. Stämmer det? Jajamensan. Ja. Det här är jätteroligt. Tack så mycket. Det här är ju för 30 år i kommunen. Så det är väldigt hedrande att vi får det här hedersomnämnande. Jag tycker det är ett väldigt kul och roligt projekt just att man har barnens perspektiv, frågar dem, vad ser ni för problem till skolan och utifrån det sen så tas det fram förslag på åtgärder som vi lite så kan besluta. Det här är jätteroligt, tack så mycket. Ja, roligt, varsågod, tack. Har vi också Huddinge med oss, Tara Brunsell? Ja, vi är jätteglada för att ni uppmärksammar vårt arbete. Det har hållit på väldigt länge och det här blir en extra boost nu för det fortsatta arbetet.
Och du ska få presentera lite grann om hur ni har jobbat sen. Och jag tycker att det är flera kommuner som jobbar med skolvägar, men just Täby och Huddinge stack ut, tycker vi, för ni har jobbat så länge och finslipat flera metoder och arbetar brett med olika aktiviteter. Så det ska bli spännande att höra mer om ett exempel då från Huddinge senare. Tack! Tack! Då så tänkte vi att vi skulle få lyssna lite också. Vad är det nu som gör att Lund är så framgångsrika till exempel? Så varför har Lund varit så framgångsrika under alla de här åren? Jag skulle börja med att säga att en politisk enighet, och den har varit stor och den har varit under många år, oavsett vem som har styrt kommunen. Och jag tror att det börjar för att man kan ha en långsiktig planering och sätta upp en mål som sedan ger resultat. Det tror jag är en väldigt stor betydelse. Och dessutom har man haft kontinuerliga uppföljningar, utvärderingar, som då gör att man kan se vad ska vi arbeta vidare med, vad är viktigt, vad säger våra medborgare om det som de tycker vi ska satsa på. Det tror jag är viktigt, och då kommer vi ju in på att man ska ha innovativa, man ska vara innovativt, och det har vi ett bra klimat i vår kommun. Vi har ju nära till universitetet, vi har vår egen plattform, Future by Lund, vi ska inte glömma det. Vi har också kontakt med näringslivet och så vidare. Och det är jätteviktigt, att testa nya vägar, att våga. Håller du med, Per? Ja, absolut. Alltså det innovativa klimatet är ju viktigt för oss tjänstemän som ska vaska fram goda idéer och sånt. Men sen ska man ju komma ihåg också att vi har ju en stad som är lagom stor för att experimentera i. Så att storleken på stan och invånare då med universitet och studenter, det är ju en bra förutsättning. Det finns en bra grogrund för nya idéer, och där försöker vi ju, vi känner ett ansvar att vi ska utveckla det och använda det. Du känner att vi klarar det och fortsätter att hålla nya idéer hela tiden. Ja, jag tycker nog det. Det är klart att det går upp och ner ibland, va? Men jag tycker att vi har en nära diskussion med universitetet. Vi är med i mycket olika forsknings- och utvecklingsprojekt. Vi vill att folk ska komma till oss och pröva sina nya tokiga idéer. Mm. Och ibland blir det fel, oftast blir det rätt. Men just att man experimenterar i stan är viktigt för oss. Det verkar vara en bra inställning, absolut. Men det är bra att ha en öppenhet, alltså, ta emot, precis som Per säger här. Vi har ju fått en spårvagn här ju. Ja, precis. Ja, det har vi. Och det är ju en stor satsning, och det är ju verkligen för ett hållbart transportsystem. Ja. Och till detta har vi fått från kommunen, har vi fått bidra på regionen och nationellt. Så nu ser vi fram emot i december att vi kan erbjuda våra invånare och även andra att få åka spåren i Lund. Efter många, många års diskuterande så är den på plats. Den har ju varit en del av Lundamats-arbetet redan från början. Idén fanns ju till och med innan Lundamats föddes. Liksom. Men sen har den varit flaggskeppet, så att det är lite grann en väldigt tung milstolpe som vi får igång här. Så att vi är väldigt upprymda av att den nu faktiskt börjar rulla. Lund har ju vunnit det här priset. Av de 6 gånger vi har delat ut har ni vunnit 5 gånger. Det senaste året, har ni något särskilt som ni tänker en framgångsfaktor under senaste året? Vad är det som man kan peka på där? Jag tycker cykelsatsningarna som vi gör på olika sätt med nya cykelvägar. Då vill vi ändå hjälpa staden när man kan cykla från den ena delen till den andra. Det som också är viktigt är att vi tittar ut över hela kommunen och får en infrastruktur på var vi ska ha våra cykelvägar. Så att man kan ha möjlighet att transportera inom de olika orterna, men också mellan orterna. Så det är ju någonting som vi har framför oss att titta mer på. En annan sak som är viktig är också att vi bygger pendlarparkeringar. Vi har ju en kommun som består av en tätort och består av en omliggande landsbygd. Och då är det viktigt att det finns möjligheter att köra till en pendlarparkering och sedan använda kollektivtrafiken. Vi måste tänka på att få hela kommunen att vara inne i det här systemet för ett hållbart samhälle. Alltså det finns ju många, framförallt utanför stan, som inte kanske har, alltså det kan ju vara, ofta är det ju så att kollektivtrafiknät och cykelvägar kanske inte är fullt utbyggda överallt. Och då måste man kunna kombinera sin resa, och därför så är pendlarparkeringen viktiga. Oavsett om de ligger i byn eller i tätorten Lund. Har du någon uppfattning om hur mycket de används?
alltså än så länge rätt så blygsamt skulle jag nog kunna säga generellt, men vi vill liksom få in att det är ett naturligt val. Ja. Så att till det så kopplar vi ju mycket mjuka parametrar, kampanjer och information, och vi har ett gäng som sitter tillsammans med trafikplanerarna och jobbar med de mjuka faktorerna parallellt med det hårda. Så att varenda gång vi gör någonting så gör vi något mjukt kring det också. Så att det är viktigt. Men jag måste säga också att det är ingenting som vi har gjort, men som vi har upptäckt nu. Vi har gjort en resvaneundersökning över regionen nyligen. Och nu har vi kommit upp i 74% hållbara resor i Lunds tätort. Och då känner vi att, ja men, hur mycket ska vi kämpa för att komma ännu mer? Det kanske inte är där vi ska lägga vårt fokus. Vi ska hålla kvar vid det. Spårvagnen kommer göra sitt. Men vi måste jobba med byarna. Så att nu börjar vi fokusera på byarna. Och då äger inte vi transportsystemet fullt ut själva. Precis. För att då är Trafikverket huvudman, eller Skånetrafiken är väldigt viktig part. Så att vi ser ju att nu är det samverkan. Alltså det är där utmaningen ligger nu. Ja, så där ligger utmaningen. Fungerar samverkan, tycker du? Ja, alltså vi har ju våra, ska jag säga, vanliga sätt att samverka. Men vi sitter nu och planerar vårt årsmöte. Vi har ett årsmöte där vi har en massa externa med varje år. Vi sitter och planerar det, och vi ser att det är samverkan som är, det är där nyckeln ligger just nu. Så att vi håller på att fundera på hur ska vi göra för att göra det på ett annat sätt, ett nytt sätt. Vi kan inte bara komma och klappa varandra på ryggen och säga att ja, men vi ska vara bra på samverkan, och så går vi hem och så gör vi det igen. Utan vi måste göra det på ett annorlunda sätt. Det är här vi måste vara radikala. Jag tror du har rätt, alltså samverkan kommer att vara en av de absolut viktigaste frågorna framöver generellt sett. Och vi har ju inte rådighet längre. Nej. Alltså nu har vi gjort vad vi kan i det vi har rådighet över. Vi har ett stort nät runt omkring oss med, jag menar, som inkluderar till och med Kastrup och Köpenhamn. Du nämnde ju Lundamats innan. Och Lundamats, hur länge har du Lundamats funnits? 99 ungefär startade det, och vi är nu inne i version 3. Och Lundamats, för er som inte vet det, du vet kanske många, men Lundamats är ju miljöanpassat transportsystem, betyder det. Och det hette det ju på den tiden. Idag hade man kanske inte döpt ett miljöanpassat transportsystem, så att säga. Men det är väldigt roligt och intressant att säga att det lever kvar, så att säga. Så det var väl Sveriges första hållbara trafikstrategi? Det var ju många som gjorde, eller var flera stycken som gjorde miljöanpassat transportsystem då. Det var ju Skåne Mats och det var alla möjliga Mats. Men detta Mats är väl det som har vuxit och levt kvar och använts. Att namnet är gammalt, men vi har då behållit det. För att jag tyckte att målsättningarna vi satt upp, det håller fortfarande. Och det som är viktigt är att det har genomsyrat liksom hela samhällsplaneringen och förvaltningarna. Alla känner till det, väl förankrat både för våra förvaltningar men också den politiska leden. Och det är oerhört viktigt att vi jobbar tillsammans på alla fronter. När ni har kommit så här långt, och så här 74% av resorna i tätorten är redan med hållbara transporter. Vad är de stora utmaningarna? Du nämnde ju att få med byarna runt omkring och så, naturligtvis, det förstår jag. Finns det några andra utmaningar som vi ser? Jag kan säga att det här med digitalisering tror jag vi måste titta ännu mer på. Där man har möjlighet kanske i närheten att se var ligger våra busshållplatser. Var finns det parkeringsplatser? Jag tror också vi måste titta på samordningen av olika trafikslag. Vi har färdtjänst, sjukresor och så vidare. Alltså digitalisering kommer att ge oss andra möjligheter. Och då är det viktigt att vi tar till oss det som finns runt omkring oss. Alla innovationer och projekt, och där gäller det att vi kan forma projekten och liksom föra fram det och se, är det genomförbart eller är det inte, men det finns säkert någonting som det kan ge. Och sen är ju, utvecklingstakten är ju högre nu än vad det var för 20 år sedan. Då kunde man lägga en plan och man visste ungefär att hit kommer tekniken att gå, men idag så händer det så himla snabbt så att innan vi har hunnit få en plan på plats så är det nya förutsättningar. Och det ska jag säga är den tuffaste utmaningen nu, att hitta nya vägar, bryta ny mark där ingen har varit tidigare. Det är det vi letar efter och försöker hitta, finns det någon som har provat någonting eller ska vi prova det här som ingen har provat tidigare? Det är den riktigt svåra utmaningen. Hur får man energi in i drivet? Mycket intressant, för när jag föreläser om framtidens transport så brukar jag ofta säga att planen är död. Ja, det är det. lite åt det hållet är det. Vi behöver naturligtvis väldigt
en strategi och en inriktning och så, men det är ju som du säger, det rör sig så snabbt nu så att det händer så mycket så man måste vara mycket mer flexibel än man har varit tidigare. Men så behöver man ju en plan eller någonting att samlas kring, att fatta beslut om så att vi alla är med och att inte minst politiken känner att det här är riktningen. Vi måste ju liksom riktningen nu är oerhört viktig. Så att där fyller planen en funktion. Mm. Gör det. Vad har hänt under corona? I Lund. Med transporten. Kan ni säga att ni har märkt någon skillnad? Är det mer cyklister? Det är färre som reser kollektivt. Det vet vi ju. Och så vidare. Att det är fler som cyklar. Det kan jag ju säga som går lite utanför staden. Ja. Som också börjar cykla. Det är fler som cyklar. Ja. Det är tydligt. När det blir lite dåligt väder då kan man säga att det är fler som är i våra parkeringshus inne i stan. För då har man valt det. Därför man är tveksam, ska jag åka kollektivt? Ska jag ta bussen eller ska jag inte? Jag tror att många ställs inför de här frågorna nu. Och det har ju också gjort att det är inte så många som åker kollektivt. Så. Det är ju Folkhälsomyndigheten så följer vi ju hela tiden. Och, så kan jag väl säga att så har jag upplevt det personligen. Ja, men det är ju egentligen, den ena grejen är ju att man nu väljer att jobba på en annan plats än på kontoret. Eller på sin arbetsplats om man har möjlighet. Den andra är att det är trångt på kollektivtrafiken. Det är de två bitarna som stör vårt system. Men vad vi har lärt oss är ju att vi faktiskt kan förändra oss om vi verkligen vill. Mm. Det går. Många har ju sagt att det går inte. Men nu ser vi att det går. Det tror jag är den stora lärdomen. Precis. Av det här. Sen vad det nya normala är, det får vi väl se när vi kommer dit. Va? Men att vi har möjligheten att förändra oss. Det har vi bevisat. Men först, det är mycket diskussioner inom kommunen. Men låt oss säga att vi nu får leva med det här kanske ett år till i någon form. Hur hanterar vi det? Behöver vi ha några nya åtgärder? Ja, jag tror att vi måste titta på det här med digitalisering i alla fall. Ännu mer. Alltså, ja, ännu mer än vi har gjort. Jag tror det att det är nödvändigt. Att använda appar och allt det nu som finns för att liksom se vad har samhället nu som jag kan ha nytta av. Mm. Jag tror det är viktigt. Sen tror också man bör fundera på det här med kollektivtrafiken och få med hela vår kommun att vi behöver ändå trycka på Region Skåne där. För vi har platser i kommunen där det inte är så lätt att regelbundet ta sig fram och tillbaka från de yttre delarna av kommunen in i tätorten. Så det är liksom en utmaning tror jag vi har. Så att samverkan som vi pratar om hela tiden är oerhört viktigt här. Det gäller att vi bygger upp ett transportsystem, om det är Skånetrafik eller Trafikverket eller kommunen, där man hela tiden kan förändra sitt beteende. Att vi är flexibla så att vi kan möta. Och nu fick vi en pandemi här och vi har haft 9/11. Och alltså det händer grejer väldigt, väldigt snabbt. Och då måste vi ha ett system som klarar av att hantera de snabba förändringar som våra resenärer har. Ja, och också inom den kommunala sektorn tänker jag på att optimera vår fordonsanvändning. Ja, hur använder, hur samordnar vi transporterna på olika sätt? Jag tror att vi sätter oss ner de olika förvaltningarna, för vi har ju en del att göra där tror jag. Men med det samarbete som jag känner att politiken har med våra tjänstemän är fantastiskt. Det är tjänstepersoner som man kallar. Det är fantastiskt, för det borgar liksom för att vi kan öppna vidare och gå vidare med det samhället. Det känner vi ju också. Det är därför så vågar vi pröva nya idéer. Kommer vi tokiga. Har vi några frågor från chatten? Ja, vi har en fråga här kring samverkan. Just de undrar vad ni har för metoder kring samverkan. Och de undrar också om ni har kollat på något som heter policyanalys. Som är en metod för samverkan i scenarioplanering. Eller om ni har några andra metoder. Alltså vi kan väl säga så här att än så länge så har vi ju. Vi har ju i Lundamats haft samverkans fokus på det sättet att vi har träffats och vi har sett till, vi har försökt hitta ett gäng som träffas varje år och är uppkopplade och att vi har en dialog med alla de parterna som är viktiga. Men jag skulle säga att dialogen är ju mer på det traditionella förhållandet mellan de olika parterna. Vi har inte kommit så långt så att vi har hittat hur vi ska göra och vi tar gärna emot tips på att det här fungerar någon annanstans. För att vi vill lära oss mer om det. Vi har liksom precis identifierat att det är här vi bör bli starkare. Har du någon mer fråga? Nej, det var inga fler frågor där. Nej. Så det är den sista frågan till er då. Har ni något tips att skicka med till andra kommuner? Nu ska ni ge en sak eller två. Ja, vad är det då som Lund har gjort som ni gärna ser att ja, men det här är en bra idé? Jag tror det är viktigt att vara långsiktig målmedveten.
och ha tydliga åtgärder vad som ska göras för att få resultat. Och en politisk enighet. Ja. Försök att enas, för då skapar vi ett hållbara samhälle. Jo, men det var det sista jag tänkte på här. Och då handlar det om att forma strategier och målsättningar som är så övergripande så att de inte har en politisk färg. Sen kan man diskutera om man ska göra den ena eller andra åtgärden. Ja. Men att man får en plattform att enas kring som man ingen kan säga nej till. Det tror jag är viktigt. Och det har vi faktiskt i Lunda Mats och Lunda Eko. Att vi har någonting som, ja men det här hållbar utveckling, det kan ingen säga att vi inte ska ha. Och det kan jag väl nämna, för det tog kommunfullmäktige stor enighet program för hållbar utveckling. Och det är otroligt viktigt. Stort tack. Mycket spännande tack att höra om hur ni arbetar. Väldigt bra. Ha, då ska vi gå vidare här och lyssna lite på våra bonusnummer. Ja, precis. Och då ska vi ta upp en presentation här igen och så ska vi få med oss Sara Brunsell från Huddinge. Ja, hej. Jag väntar också till presentationen. Jaha, du ska ha en presentation. Men Sara har alltså jobbat med säkra skolvägar i Huddinge och ska få berätta lite om det arbetet själva. Det är ju en av våra kommuner som har fått hedersomnämnande. Ja, varsågod Sara. Tack. Ja, så Sara Brunsell heter jag. Jag är vikarierande projektledare för säkra skolvägar i Huddinge kommun. Så säkra skolvägar har varit ett aktivt arbete i Huddinge sedan 2002 faktiskt. Och sedan några år tillbaka så har vi även förankrat vissa strategier och mål i vår trafikstrategi, i vår trafiksäkerhetsplan och mobility managementplan. Och då handlar det mycket om att skapa trygga och säkra trafikmiljöer för barnen, främja hållbart resande. Och ett specifikt mål som vi då kopplar till det här är att vi ska minska andelen som skjutsas med bil till skolan. Så man kan säga att vi arbetar dels med trafiksäkerhetsaspekten, där vi vill förbättra den befintliga trafikmiljön för barnen. Och det kan vara genom att hastighetssäkra vissa sträckor eller att komplettera där det saknas gångbana. Eller att hitta avlämningsplatser en bit från skolorna så att vi minskar biltrafiken i skolornas närområde till exempel. Och den andra biten i vårt arbete handlar mycket om beteendepåverkande åtgärder som då knyter an till vår mobility managementplan. Och där gör vi många aktiviteter som riktar sig direkt till barnen. Där vi vill att det ska bli roligare för barnen att gå och cykla. Och vi vill också att deras trafikkunskaper ska förbättras. Så ett exempel på en sån aktivitet som vi har genomfört nu de senaste åren, det är cykelskola för förskoleklasser. Och där blandar man både teori och praktik så att man får lära sig skyltar och regler. Och man får även testa att cykla med och utan trampor. Vi har kunnat testa lite nya grejer eftersom att vi har fått extern finansiering från Energimyndigheten. Så att vi har kunnat fördjupa och testa lite nya grejer. Men man kan säga att det är vi som förbereder de här aktiviteterna, men sen är det faktiskt skolorna som genomför de här aktiviteterna. Så det är pedagogerna som genomför dem i varje klass då. Så att det här är en jätteviktig samarbetspartner för oss. Och det är väldigt viktigt att poängtera att de gör en stor del av jobbet också. Kan du säga något mer om det Sara? För det tycker jag låter väldigt intressant det här, just vem som tar ansvar för de åtgärderna och just att få pedagogerna att ta det ansvaret. Och jag är en viktig nyckel i det hela, men hur lyckas man med det? Ja, jag skulle säga att det har byggts upp nätverk och relationer liksom inom det här projektet mellan tidigare projektledare och mig då och pedagoger ute på skolorna.
Och det finns verkligen eldsjälar där ute på skolorna. Så att, det handlar väl lite om att, hitta de här personerna som kan vara med och engagera och aktivera både sina kollegor och barnen. Men sen går det ju lite i vågor eftersom att vi vet att skolan har mycket att göra redan nu. Så att det krävs ju att, att man tycker att det är en rolig grej och att vi gör det så enkelt som möjligt för dem att genomföra aktiviteterna. Vad tycker du har varit mest utmanande i det här projektet att arbeta med säkra skolvägarna? Jag skulle säga att det är nog faktiskt att upprätthålla och att skapa ett nätverk. Eftersom att man vill få med sig så många pedagoger som möjligt. Så det handlar både om att få med sig rektorerna och pedagogerna. Och, så det tar ju lite tid att knyta kontakter. Ja, intressant. Mycket intressant att följa ett arbete. Mm. Jag tänkte också just att ni har ju arbetat under så lång tid med detta. Liksom Täby som också fick hela som nämnande. Vad är det ni har lärt er nu som ni gör bättre nu och vad som ni kan dela med er till andra? Är det något särskilt som du skulle kunna vilja dela med er av där? Ja, vi håller ju själva på att utveckla vårt arbete nu då, att få in att få en bra kombination av just trafiksäkerhetsåtgärderna i befintlig miljö och samtidigt lägga en del krut på beteendepåverkande åtgärder. Så det är väl just kombinationen av de här två, att hitta en balans där man ser att det man får, den inputen man får från skolor och från medborgare, att man faktiskt kan använda den infon och göra deras trafikmiljöer bättre. Så länken däremellan, trafiksäkerhetsåtgärder och kommunikation. Vi fick en fråga här på chatten om när ni nu vill att man ska kanske lämna lite längre ifrån skolan så att säga. Vilket avstånd jobbar ni då med? Hur ser ni på det? Det beror lite på. Det är lite olika vad det finns för förutsättningar kring varje skola. Men vi har ett fokusområde som är ungefär 300 meter så att inom 300 meter brukar vi hålla oss. Okej. Och har det respekterats det här området? Det är väldigt olika. Det krävs ganska stora informationsinsatser för att det här ska nå ut till föräldrarna. Så att även där då förbereder vi en del info, skapar kartor och sådär. Men sen hänger det en del på skolan att också få ut den här infon. Så att det är det här samarbetet hela tiden som det hänger på skulle jag säga. Okej. Ja, men jätteroligt och bra jobbat av Huddinge. Stort tack. Tack jättemycket. Då skulle vi väl gå vidare till Luleå. Då går vi vidare till Luleå och har lite mer om sommargatorna där. Jag ska se om vi får in Helena Lindvall. Ja, varsågod Helena. Du är ju projektledare på Luleå kommun och arbetar med hållbart resande. Och har jobbat med Sommargatan i sedan 2018, eller? Ja, du får berätta. Jajamän, det stämmer. Tackar. Nu tror jag att både jag och min presentation syns i bild. Ja. Men som sagt, Helena Lindvall heter jag. Jag jobbar som projektledare för hållbart resande på Luleå kommun. Och vi jobbar mycket med beteende, just beteendepåverkande insatser. Där då Sommargatan är en av de insatserna. Och det här drog igång 2018 och sen valde vi att fortsätta med det även 2019 och så körde vi även 2020. Eller vi skulle köra 2020, men det som gjorde att vi inte gjorde det var inte corona, utan det var att den sektion som vi ville nyttja, den skulle användas till annat just i sommar. Så att vi har valt att jobba med nudgingåtgärder istället just då 2020. Så får vi se hur det blir kommande år. Men syftet med Sommargatan, det har varit att utmana bilens plats i gaturummet. Och genom att visa hur kan den nyttjas på annat sätt. Och inspirera till hållbart resande. Så man ser den här bilden som är, eller bilderna som vi ser nu, alla är de från 2018.
Och den som är längst upp till vänster, där syns det ganska tydligt hur det såg ut när vi precis hade börjat bygga upp den här sommargatan. Och det är ungefär en 120 meter lång gatsektion. Och det är den där delen som är målad och som syns ganska tydligt där. Och den ligger väldigt centralt, den dockar i till den permanenta gågatan så att säga. Och det här stängde vi av och gjorde till en gågata. Och det här blir ju ganska, alltså det är en väldigt bilintensiv gata. Det är längsgående parkeringar på båda sidor. Och det är väldigt, det är stor omsättning på parkeringarna också. Man kanske kommer, stannar i en kvart eller så och sen åker vidare och så kommer nästa bil. Det är ungefär 20-talet näringsidkare, bara Systembolaget bland annat, hotell, Coop och väldigt många, en del restauranger, men väldigt många små butiker framförallt. Och sen också hyresrätter och bostadsrätter och så. Så en väldigt bilintensiv gata där verkligen blev en skillnad att stänga av. Och det blev ju också kontroversiellt på det sättet att vi valde det. Reaktionerna lät vi liksom inte vänta på sig. Det blev väldigt mycket negativt inledningsvis när vi drog igång det här under maj månad. Mycket från näringsidkare men även andra som medborgare helt enkelt. Men ganska fort blev det också att det blev en debatt. Att man var för eller emot sommargatan eller bilens plats i centrum. Så det där, det vände mer och mer att vi fick den där debatten som också var inte bara sociala medier, vilket man kanske kan tänka sig, utan det är även i tidningen. Det var insändare, det var mycket reportage i media och så. Och så småningom så ebbade den där debatten ut och sen blev det bara positivt. Och idag så är det så att den efterfrågas. Det är de som, ja men det kan vara media som hör, så blir det någon sommargata i år och vart ska den vara, och det kan vara medborgare som pushar på och sådär. Så att vi vänder det till någonting väldigt positivt. Men framgångsfaktorerna i det här skulle jag säga var just att vi tog den här gatsektionen, att vi vågade vara obekväma, för det är inte... Man blir ifrågasatt med den bilnorm som vi har. Och Luleå är inget undantag mot resten av Sverige och världen. Bilen dominerar. Och när man tar plats från bilen så påverkas det. Så du tar det rätt. Du menar att det är en framgångsfaktor att ni valde en sån central plats där bilen hade en viktig plats tidigare? Ja, jag skulle säga det. Därför det blev en sån stor skillnad. Det märktes att vi gjorde den här förändringen och att det blev den här debatten som också ser som den där framgångsfaktorn i det här. Att vi verkligen, för den vill vi ju ha. Vi vill ju prata om vilken plats som bilen tar också och om det är okej att det är så. Så att, ja. Vi fick en fråga här på chatten om hur löser ni varutransporterna då när ni har de här sommargatorna? Ja, alltså det är ju en viktig fråga. I det här fallet hade vi rätt många varutransporter som kom in från andra gator. Så att det löste sig på det sättet. Ja, intressant. Okej. Jag tänker också, ni har ju gjort den här under 2 år nu. Är det något särskilt som ni tänker att ni vill utveckla till nästa gång? Blir det någon sommargata nästa år? Och vad tänker ni då göra? Ja, det vi har sagt i alla fall är att vi vill göra, som när vi gjorde 2019 också, så valde vi en ny plats. Vi valde en ny utformning, det ska kännas som att det här är någonting nytt. Och just att det är ett sätt att också pröva hur olika gatsektioner fungerar som gågator också. Så att vi har sagt nya platser vill vi ha, och ska vi göra det så ska vi göra det bra. Vi ska liksom inte göra något halvdant, utan vi hittar en plats vi vill ha och så jobbar vi för det. Och går det inte det så då gör vi någonting annat istället. Det så har vi tänkt. Så att, nu har vi börjat fundera då på 2021 och hur var och så det skulle kunna vara i så fall. Ja, vi har två frågor här från chatten också. Att det vändes till positivt, hur agerade ni för det från maj och framåt? En gång till, att det vändes till positivt. Att det vändes till positivt, hur agerade ni i den frågan? Alltså egentligen behövde vi göra väldigt lite. Vi lät ju givetvis, när det kommer direkta frågor till oss så svarar vi ju på dem. Men det var liksom... Debatten i sig, den
medborgare svarade på varandras frågor så att säga. Det blev för och emot, och till slut så blev det bara det positiva, och att man tyckte, sen handlar det väl också om att man kom ut på gatan och man upplevde den och tyckte att det här var väldigt bra. Så att det blev väl i takt med att, jag tror att det är så, det kommer någonting nytt in i staden, i stadsmiljön, och sen så accepterar man det när man tycker att det här är någonting väldigt bra. Så egentligen fick vi behövde inte agera jättemycket i den frågan faktiskt. Mm. Sen en sista fråga också. Vilken gata var det som testades som sommargata? Då kanske vi har gatunamn, jag vet inte. Okej, Storgata var det. Så det är mitt i stan. Det dockar i till en gågata som är permanent så att säga i Luleå. Storgatan. Ja. Och just det, en fråga till här. Var det ett medvetet val att ni inte gav er in i debatten? Men nej, alltså jag ska inte säga att vi gav oss inte in i debatten på så vis. Alltså, det var ju mycket i media, så vi pratade ju om frågan på det sättet. Men vi behövde inte, alltså vi svarade mer på frågorna som kom snarare än att vi själv gick proaktivt ut på det sättet. Om du förstår skillnaden. Mm. Spännande. Jätteintressant. Hoppas att vi får en gata 2021 också. Ja. Ja. Lycka till med det fortsatta arbetet. Vi vet att ni har många andra spännande saker i Luleå också. Ja, tackar. Idag, Helena. Och då ska vi gå över till Umeå då. Ja, och då har vi Emil Sandström från Umeå. Hej Emil. Hallå, hallå. Välkommen. Det ska bli jättespännande att höra lite grann om er stadsdelsdialog. Jag tror att många skulle kunna inspireras av det. Ska vi hoppas på det? Ja. Ja, men som sagt, ja precis, där har vi första bilden. Jag heter Emil Sandström, som sagt, jobbar som samhällsplanerare på övergripande planering i Umeå kommun. Och vi brukar säga som så att vi har haft ett utvecklingssamtal med våra stadsdelar. Så det byggs och förändras hela tiden, men hur står det till egentligen? Bakgrunden till det här är väl att Umeå, likt många andra kommuner, har en ambition kring att vi ska bygga i befintliga stadsdelar. Och när det väl händer så vill vi också komplettera med saknade funktioner och kvalitet. Ja, men så att vi kan passa på att tillföra de som redan bor där någonting också. En sån här utveckling sker ju sällan i ett fåtal stora projekt, utan det är oftast väldigt, väldigt många olika små projekt. Och det ser vi som en bra möjlighet att göra successiva förbättringar i något som annars kanske hade varit svårt att genomföra. Och i det här så är det också väldigt lätt att missa de här små förbättringsmöjligheterna om vi inte redan har span på omständigheterna. Så det var bakgrunden till att vi började med att göra stadsdelsbeskrivningar helt enkelt. Och när vi var klara med dem så tänkte vi att umeborna själva, det är ju de som faktiskt känner sina stadsdelar bäst. Så vi vill stämma av våra analyser med dem. Och det här med dialog i sig är väl lite unikt. Det vet jag att vi är många kommuner som jobbar med det. Men det vi istället är väldigt nöjda med, det är vår modell som vi tycker att vi har etablerat. Så vi ville vara där det händer. Så vi ordnade en dialogplats på jul, och det är den här cykeln som ni ser i bild. Vi kartlade mötesplatser i varje stadsdel och valde tiderna som vi var på plats väldigt medvetet för att fånga upp en variation av olika typer av vardagsrutiner. Och våran ansats var just att fokusera på vad ska vi passa på att göra när det väl händer. Och det tycker vi gick hem. Det blev väldigt konstruktiva samtal. Så parallellt med att vi var ute i stadsdelarna så hade vi också en digital dialog för att nå ut till de som kanske inte hade möjlighet att komma ut på plats. Och dessutom så gav det också oss själva en ganska stor möjlighet att svara på vem är det vi når ut till och vem tycker vad. Och med facit i hand så kan vi säga att 2/3 av alla som vi nådde ut till tog just chansen digitalt. Så det gav ju ett stort mervärde. Kan vi byta bild? Så det vi tar med oss kortfattat liksom i 3 punkter, det är väl att dels vikten av att samordna det här. Så vi inledde med att kolla av vilka dialoginsatser planeras inom våra olika förvaltningar. Och bemanningen av de olika tillfällena varierade beroende på vilka frågor vi såg var aktuella för varje stadsdel. Och
det här är någonting som i efterhand skapar ett stort förtroende liksom hos de som kom och pratade med oss, att vi faktiskt kunde ge svar på frågor som de var intresserade av. Och det gav också en trygghet hos oss som bemannade just att vi faktiskt kunde ge de här svaren. Sen såg vi också att de två olika ingångarna till vår dialog nådde ut till lite olika målgrupper, så de kompletterade varandra väldigt bra. Den fysiska och digitala dialogen, de fyllde också delvis lite olika syften. Med tanke på att de fysiska träffarna var ju mer obundna samtal. Medan det digitala i högre utsträckning kanske styrde mot våra specifika frågeställningar. Vilka målgrupper var ni nådde med de olika dialogerna? Ursäkta, kan du ta det igen? Vilka målgrupper nådde ni med den fysiska och den digitala dialogen? Kan du säga någonting om det? Fick ni med sådana grupper som är svåra att få med? Jag menar, det är alltid lite svårt. Ja, men dels när man står på plats ska man så här, notera vad tror jag att det här är för, vilken ålder är den här personen, och så har man olika ålderskategorier. Så här. Men överlag så kan man ju säga att på plats så var en överrepresentation av män som kom fram och pratade med oss. Och vi hade också en högre medelålder. Där vi försökte göra en uppskattning. Medan digitalt så var det en överrepresentation av kvinnor och en lägre medelålder. Så framförallt de unga tycker att vi fångade in bättre digitalt. Och sen sista lärdomen där bara. Jag menar, det är att vi kan konstatera behovet att prata andra frågor än bara de som vi är intresserade av. Det var stort. Så vi var redo på det här liksom, och hade en felanmälningsapp framme. Så fort det kom konkreta förslag eller felanmälningar, typ en gatulykta som inte var sig, kunde vi liksom slussa vidare. Så att man hamnade i rätt händer direkt utan något krångel. Och sen liksom när vi var klara med det här så hade vi jättemycket data som vi ville hugga tag i, och vi hade vissa analyser som vi själva visste att vi ville göra. Men vi kände också att det här materialet kan ju användas till så mycket mer. Så därför kopplar vi samman den här dialogen också med vår öppna dataplattform. För att fler ska ha enkel tillgång till det här materialet och för att vi liksom ska få ut så mycket som det bara går från det arbete som vi har lagt ner. Dialogen i korthet. Ja, det är mycket spännande att höra hur ni har jobbat. Det jag undrar lite på, det är ju, ni sa att ni svarar på väldigt mycket frågor direkt och konkret, så att säga. Men har ni gett någon feedback sen efter själva dialogen så att, på något sätt, så att säga? Ja, vi hade feedback på två olika sätt, kan man säga. Det ena var att efter varje pass som vi hade gjort, det var eftermiddag och kväll, så morgonen efter så satt vi oss ner och så skrev ett referat så här. Tack Umeåbor som bor på Berghem för att ni deltog. Ni var så här många vi pratade med. Ni pratade framförallt om de här typerna av frågorna och så här tar vi det vidare. Det var den ena, och den andra var, och det annonserades då sen i sociala medier med någon slags geografisk fokus. Och sen hade vi också på slutet av våran turné genom Umeå ett uppsamlingstillfälle då vi stod på Rådhustorget i centrum och på Väven. För att liksom fånga upp de som kanske inte hade kunnat vara med, men också för att återkoppla. Mycket spännande. Vi har några frågor från chatten här, Emil. Finns det en risk med de satsningarna på vad invånarna säger att de vill ha? Om de till exempel säger att de vill ha fler P-platser? Ja, jag tänker att det beror på vad man utger sig för, att man har för, liksom, för motiv, eller vad man lovar för någonting. Vi lovar att vi ska föra samtalet med dem, vi lovar att vi ska lyssna på vad de säger. Men vi var inte heller rädda liksom, att börja samtalet om Umeås långsiktiga visioner och strategier, som vi faktiskt har en väldigt bred politisk enhet om också. Så vi lovar att vi skulle lyssna och att vi skulle prata, och därefter så ser vi liksom rent politiskt vad som går i linje med vad vi kan göra och inte. Pratade ni med barn om hur de vill ha sin stadsdel? Med barn? Ja.
Ja, de är ju definitivt svåra att fånga upp, skulle man säga. De allra yngsta barnen, de kanske inte heller sitter liksom digitalt och får våra annonser, det vill vi inte kanske. Men vi gjorde ett riktat tillfälle också för att få med barn och unga då vi gick ut på skolor. En gymnasieskola, inte minst. Vi fick in väldigt mycket. Jätteintressant. Spännande. Kommer ni göra om det här i Umeå? Det är ganska övertygad om att vi kommer göra. Vi har inte liksom satt ett datum på det. Men jag skulle vilja se det lite grann som att man ser en RBU. Att nu i Umeå gör vi det med en viss liksom regelbundenhet och att man kan följa upp tidigare resultat. Det tycker jag ger jättemycket mer. Ja. Tack så jättemycket. Stort tack. Emil. Mycket spännande. Stort tack. Bra jobbat, Emil. Ja. Då så har vi hunnit till slutet av den här. Och det är väldigt mycket roligt att lyssna på alla goda idéer. Och hoppas att ni som har lyssnat nu här har fått med er en hel del tankar och möjligheter. Så får vi ju se, Karin, hur delar vi ut skift nästa år? Ja, det får vi fundera på hur det blir, om det blir vana med digitalt eller hur vi som gör det. Jag tycker det är trevligt att det är många som lyssnar nu som kanske inte brukar vara med oss i Almedalen. Så det ser jag som ett stort plus faktiskt. Så det kan vi fundera på. Och jag tänkte också säga att nu gick vi igenom resultaten väldigt snabbt, men all information finns på vår webbsida om Shift. Och ni som har deltagit i det här webbinariet, ni kommer också då att få ett mejl med information om var ni hittar detta. Där ni kan läsa mer i ett PM och en resultatbilaga om ni ser. Och där finns också mer information om ni vill beställa ett särskilt Shift-PM för er kommun. Stort tack. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Hej.